Hejsan, jag heter Johan Mårtsson och idag ska vi prata elräkningen. Yes, vad roligt det är att betala elräkningen. Kanske inte jätteroligt. Men vi ska prata lite om grundläggande kostnader så att ni kan räkna ut er egen elräkning och upp en egen budget vad ni tror att ni kommer behöva betala per månad. För jag känner att det börjar bli relativt aktuellt att göra detta. Någonstans så har olika elbolag och de som hanterar elnätet olika typer av kostnader per storleken på säkringen du har på din huvudsäkring. Det kan vara olika, det kan vara även bolag som har upp till 63 ampere, till exempel Göteborgs Energi har det, där du har samma kostnad upp till 63 ampere, men de flesta har det inte. Så att någonstans på din elräkning så står det att du har en kostnad, och vi säger att du har en 20 ampere säkring. Så kommer du betala 2932,50 kronor per år. Det betyder att du kommer betala 8 kronor ungefär per dag. Alltså det är den siffran delat på 365, så får du hur mycket kostnad får du per dag. Eftersom det är olika dagar per månad så måste vi ha lite koll på det. Elöverföringen är alltså elnätspriset. 29,25 öre per kilowatt. Energiskatten 45 öre per kilowatt. Och sen kommer ju till den här elförbrukningen, det är ju den som går upp och ner. Någonstans idag i region Stockholm, region 3, alltså Västra Götaland, eller norra Västra Götaland och Stockholm, och den ligger det någonstans runt 2 kronor per kilowatt. Går du kollar på syd så är det säkerligen dyrare, kollar du upp mot norr så är det säkert mycket billigare. Men vi räknar med 200 öre, alltså 2 kronor per förbrukad kilowatt. Då ska vi räkna ut, vad blir den totala kostnaden per kilowattimme? Då måste vi ju lägga in denna och denna i en total kostnad. Det blir 2,7225 kronor per kilowatt. Det ska vi inte göra ett sånt streck. Per kilowatt. Vi räknar om det direkt här nu istället för att vi lägger det i öre. Bara så att vi ska få exakt hur mycket det kostar per förbrukad i kilowattimme. Det betyder att förbrukningen kostar 2 kronor per kilowatt, men så har vi ju energiskatt och elöverföring det andra då, så det gör att vi får en kostnad på 2 kronor och 72,25 per förbrukad kilowattimme. Januari, februari, mars, april, och vi har ju givetvis olika varma månader i Sverige och vi har kalla månader, så vi har ju 2000 förbrukade kilowattimmar i januari och sen går vi neråt lite så blir det lite varmare tider. Och här växlar de igen och blir lite dyrare, och i december säger vi att det är den dyraste månaden. Sen visst, du kan ha en förskjutning på en månad på fakturan, men nu räknar vi direkt på månaden så att vi ska betala direkt varje månad. Då blir det då, hur mycket blir kostnaden i januari? Då har vi alltså vår kostnad, 2,7225. Hur mycket förbrukare hade vi? Vi hade 2000. Och det blir 5445. Och så har vi 8,03, och det är 31 dagar i januari. Då blir det 249 kronor. Och då har vi alltså en total på 5694 kronor. I januari ska vi göra om nu också och räkna februari. Så har vi ju 28 dagar i februari, vet vi om vi börjar räkna den. Då har vi 225 kronor i huvudsäkringskostnad. Och vi har, ska vi se här, 1700 där. Det blir således 4628 kronor. Och då blir det totalt på 4853 kronor på en månad. Nu gör det så att jag ska skriva upp alla kostnader som vi har istället. För vi har ju mars som har några mer dagar, så det blir lite skillnad. Vi har 4597, 2972 kronor, 1766 kronor. Och så vidare och så vidare. Så kan vi ta december här som är 6111 kronor. Om vi räknar ut alla kostnader som vi kan givetvis fortsätta att göra, så blir det att vi får ett snitt. Totalen av alla dessa snitt gör att vi har 3913 kronor i månaden. Så att om vi ligger på en förbrukning på 2 kronor energiskatt och vi har den här kilowattkostnaden, och vi har de här premisserna med den här uträkningen som vi kan räkna ut här själva, så kommer vi ligga på ett snitt på nästan 4000 kronor i månaden. Vi snackar inga småpengar här längre, utan nu börjar det kosta riktigt, riktigt mycket pengar.
Sen kan man göra en mall av detta och lägga in i Excel till exempel, så att man kan ändra förbrukningskostnaden så man ser hur mycket du går upp och ner. Men som sagt, det är väldigt, väldigt dyrt med el.